varit mycket av en innesittare hela mitt vuxna liv. Vintern är en årstid som är till för att sitta in och läsa böcker och spela dataspel. Jag har gått med på att sova ute minst en natt varje månad. Det kommande året. Man känner sig lite mörbultad i hela kroppen. Ja, ja, ja. Det här var ganska plågsamt. Men iskallt vatten. Benen gör först skitont och sen domnar de bort. Ligger du bra där? Det ska nog gå jättebra. Två nätter exponerade på fjäll på vintern. Det blev ganska kallt där i småtimmarna. Ja, det blev det. Verkligen. Vi var ju ändå jävligt trötta, blöta och kalla efter alla de äventyren.